Liksom alla traditioner vi har, de är helt sinnessjuka. De känns ändå normala för att vi gör dem samtidigt. Då kan man inbilla sig liksom att men det här är helt normalt. Är det ju inte. Jag menar, alla såna här jul, midsommar, påsk. Det har aldrig gått att starta påsk idag. Ja, men ingen hade gått med på det. Men tänk att det är en sån här kristen talesperson. Och så kallar man till sig någon PR-byrå. Och så säger man, hej! Jo, så här är det va. Att vi har en kristen högtid. Som handlar om att vår frälsare blev uppspikad på ett kors. Och han dog under fruktansvärda plågor. Men sen så återuppstod han igen. Och alltså, vi vill så gärna hålla det här minnet levande. Har ni några tankar om hur vi kan göra det? Och han är bara så, ja. Kycklingar! Va? Ja, en jävla massa kycklingar! Det är det vi ska ha. Och hönsfjädrar! Och så kan man sätta fjädrar i kvistar. Och vi ska ha ägg. Mest ägg egentligen. Kommer handla till 90% om ägg. Allt det här. Och så kan barnen måla ägg. Kan måla ägg i kulörta färger. Men så, jaha, vadå? Men då ska vi... Hur... Så du menar att vi ska ha ett hönstema på detta då alltså? Ja! Och en hare. Alltså, va? Jo, men påskharen! Det är en lurig jävel, han. Han gömmer äggen! Och så får barnen leta. De är så, var är äggen någonstans? Nej, jag vet inte. Haren har varit här. Ja, du, om du har barn så kan du klä ut dem till kärringar. Men, jag bara, men varför ska jag klä ut mina barn till kärringar? Jo, men så kan de gå ut på stan och fråga efter godis. Men kärringar älskar ju godis, eller hur? Alltså...